Hej! Tjenare, Benke tillbaka här i Göteborg, Sveriges näst största huvudstad. Med en för över en halv miljon. Detta är ju kustbevakningen, eller vad säger man? Inte så allmänt känt, men jag skiter i det. Och så ses det här som ser massa buskar och träd och gnag och lite annat. Bitten där. Där. Idag har nämligen tagit oss till den marina miljön här ute. Eller vad det blåser här. Det blåser åt fel riktning som ni kanske märker. Den marina miljön här på Gran Canaria. Fast vi är inte där, vi är i Sverige. Vi har tagit till västkusten. Ja, västkusten vi kallar till. I alla fall tagit mig ut hit och så är det en rätt fin, spännande inredning. Läcker mars. Oj! Och detta blir mycket bättre än det här. Ja, stenarna i färgen. Nu kom vi ombord där på båten klockan 8 på morgonen. Han trodde jädra mig till kolla. Det blåste så att båten gungade, men han gick spikrakt. Vaknade idag på morgonen så var jag nykter med det här.
Jo, då står man här igen, vilsivningen trädgård. Dessutom, det är många tv-pelare avsatta. Av den enkla tjenare, vad fasen var det varit så sliten ut alltså. Vad fasen är det mer ska få. Så ville Gottes fattar du väl. Se på mig, jag är kung i baren. Jag har massor av kattar. Jag är en liten hårvård på 70 bass. Ja, just. Jag tycker jag ska. Så jag ser min garnityr ut nu för tiden, för nu har jag nämligen inte tandskenan i va. För den ska ju vanligtvis sitta in när man liksom gör saker som man själv tycker passar bra va.
kraftig. Jag ser en miljon och sådana ska de aldrig bli. Man lägger ihop det får man bara en miljon. Det är fint här ute vid Göteborgs skärhamn. Eller vad man ska säga. Det var ett stort fartyg där ute. Det var roligt, vet du. Kunderna kommer, kunderna går. Borås och Rogers mack. Några är beige, några är grå. Borås och Rogers mack. Roger lagar mot Örebarnack. I där kör i truck. Den estetiska banan är fortfarande en riktigt bra idé som jag har hållit så länge. Bilar blir klara, bilar blir skrot. Och då är så Rogers mack. Roger kör svetsen över sin fot. Och då är så Rogers mack. Blommor vistar i en vas. Bilar i extas. Roger ser i gas. Det är otroligt fint alltså. Otroligt fint. Flyvarna kämpat. Rogers mack. Huvarna ältas, kopplingar. Ja, ja. Oj, oj, oj. Där svänger ju Roger. Blommor vistar i en bas. Bilar i extas. Förslag och på en färg. Roy Roger har en dröm med hopp. Ett liv, en mat tillsammans. Allt är rönt. Cicideria, då har man besökt ännu turistmål här i Sverige. Då syns vi nästa gång på Ica. Och ja. Ja, cykler. Då ses vi i nästa avsnitt. Vart vi är då? Det får ni se då. Ka-ching!